Oh! Bonus nu då! Ja! Så där lurar man den! Jag sa ju det! Såg ni hur snyggt det var med eller? Hej där, och så får man bonus. Nu kör vi boys and girls. Miljonen ska in. Nej, ingen börjar så här då. Nice! Nej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ringar. Vad nära det var till för ringarna. Nice! Det här är okej, bra X i början. Nice, och så vill vi ha gången nu. Smäll det gånger! Nice! Nu kommer ruset hörni. 15x 10 spins. Nej. Sådär, nu jobbar vi in lite X här. Snyggt. Connect. Så ja! Gånger! Ja! Det här är stålar! Det här är stålar! Det här är stålar! Det här är stålar! Woho! Woho! Det här är stålar! Det här är riktig! Now we're rolling boys! And girls! Oj, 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 oj! Det här är stålar! Sådan vad med deg det här var! 2-9! Det spins kvar och 20x, och det här kan bli smälld då alltså. Det spins med 20x. Nice. Nice. Gånger. Nej. Nej, den där måste hitta. Den där måste hitta. Åh herregud. Hits nu. Där ja. Team Glass. Team Glass! Då! Nu då! Retrigger eller! Jo! Det här är smällde door alltså igen! Yes! Oh, yes! Yes, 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 yes! Vinner pengar. Jag vet stockar, du kan skicka in en sub direkt. Så bra är jag. Du kan smälla in en sub direkt. 4 spins, 26 gånger. Nu då, Team Glossen igen. Nej. Nice, nu då, gånger! Yes! Vad blir det där då? Ah, 250 spänn! Det är okej, det är okej. 3 spins, 32 gånger stålar har vi! Det här kan bli flera tusen till alltså. En bra hit nu! Kom igen nu då! Nej, en hit till! Fasiken! Ah, ja, det är bra. Det där är bra. Det är bra. 5000 spänn. Woo! Det här är fint, boys. Det där är riktigt fint. 5000 spänn.